Det är jätteviktigt med vattenvård. Vatten är ju grundpelare för allt liv egentligen. Så ur miljösynpunkt är det superviktigt att vi har ett fungerande vattendrag i landskapen. Under de senaste åren har Landskrona stad satsat mycket på miljöarbete längs med Saxån-Braån. Vi befinner oss vid Hörstabäcken i Asmentorp där vi träffar Anna Sahlgren som är åtgärdssamordnare i Saxån-Braåns vattenråd och stadens vattenstrateg. Här har vi gjort en återmeandring. Alltså att man låter vattnet slingra sig istället för att det går rakt så här. Under 1900-talet, sent 1800-1900, så har man rätat ut och utdikat mycket av vattendragen i landskapet här. Och det vi gör nu är att vi försöker återskapa lite av de här naturligare miljöerna som vi har haft innan. Nu har vi grävt en ny åfåra som har bättre kontakt med markytan, så att när det är höga flöden i bäcken så får vattnet plats att svämma på marken. Då saktar det också ner, det blir inte så snabbt ut i havet, så att man minskar transporten av näringsämnen ut i havet och på så sätt minskar man också övergödning. Enligt vattenmyndigheten så är statusen på vattnet i Saxån-Braån måttligt otillfredsställande. Men Anna Sahlgren och hennes kollegor arbetar för fullt med att öka vattenkvaliteten genom insatser som minskar grumligheten och ämnen som kväve och fosfor. Och hon är positiv inför framtiden. Och allt jobb de lägger ner ger resultat. Ja, vi har kunnat se mätbara resultat. Och vi kan även se när vi har lagt i block och sten och annat för att förbättra lek för öring, så har vi sett på sträckor där vi inte haft någon öring innan att några månader efter så har vi haft lekande öring. Så att det är ett väldigt tacksamt miljöarbete på det sättet att man ser ganska snabba resultat. Så det är väldigt roligt. Tack vare statliga medel från Naturvårdsverket och Havs- och vattenmyndigheten kan 2 till 3 större åtgärder per år göras längs med Saxån-Braån. Åtgärder för miljonbelopp. Och det är ett arbete som är mycket viktigt ur flera aspekter. Det är inte bara en miljöfråga egentligen, utan det är viktigt att vi har buffringsmöjligheter för vatten. Att man låter vattnet svämma där man vill att det ska svämma. Man ser det nu när vi har haft stormar och annat att det blir en aktuell samhällsfråga också. Det är ett samhällsproblem egentligen om man inte har fungerande platser för vatten. Så att det är jätteviktigt att vi jobbar med det, och särskilt i klimatförändringssynpunkt. Att man jobbar med klimatanpassningar, att man tar höjd för att det kan ske skyfall till exempel oftare än vad man har sett tidigare. Och att man har med den tanken liksom i andra delar också när man bygger nya områden.